Nu förstår ni, i dagens Lotta möter så ska jag träffa en politiker, alltså en powerwoman. Hon har haft ett tufft år, men nu så tror jag faktiskt att hon är redo för att ragga röster till årets val. Välkommen till dagens avsnitt av Lotta möter, och jag möter Lena Hallengren! Men Lena, hur gick det? Är det ingen fara? Jag kör på. Vi går och sätter oss. Kom. Vad gör du egentligen här i Göteborg? Och raggar röster. Ja, jag går runt på Liseberg. Kaninerna hjälper mig. Och ja, men du kanske också kan hjälpa mig, Lotta. Vad ska jag göra för att du ska få min röst? Det här är så spännande, Lotta. Och det är så roligt att du vill vara med och stötta min kampanj. Då går du hem nu och så gör du ett plakat där du skriver en för alla, alla för en, rösta på Hallengren. Alltså, den kan du också sjunga på Liseberg, eller hur? En för alla, alla för en, rösta på Hallengren. Aj! Men Lena, hur gick det? Ja. Men nu kör vi på här. Bara rulla. Alltså, jag tycker faktiskt att du ska köra de här låtarna. Succé schottis. Hej! Eller så tycker jag... vad jag älskade dig just då. Eller så har det ändå äntligen... Alltså det finns hur många som helst, Lena. Det är bara att ta någon av alla mina gamla hit. När jag går på fest tillsammans med Magdalena och alla de andra sossarna. Vad är det som vi ska sjunga för låt då? Vad är din favorit? Det är ändå, vi sätter färg på Liseberg. Ja, men din sämsta allsångsfavorit då? Jag tycker alla sånger är bara jättebra. Okej, Sanna Nilsens Empty Room funkar så där i allsångssammanhang. Men Lena, jag tror på dig. Kör dig in bara! Hur gick det? Vi får bryta här, Men Lena, kurera sig. Så gör vi så att vi avslutar dagens program. Nästa vecka ska jag träffa någon helt annan.